Vad gör vi? Vi äter. Det här är en färsk potatis. Typ vårt första. Jättegod. Mm. Mm. Och så matjessill och så en röra med gräddfil och röra. Som jag rörde ihop där. Eller var det jag som gjorde det? Det var nog det faktiskt. Och har du någonting att säga nu till de här? Så sitter du ute i stugorna där och... Ja, men gå ut och köp lite färskpotatis nu. Det är så himla kort tid om året. Okej. Okay. Vad äter den sen? Vad kostade den? Vad kostade kilen? 49,90. Det var bra. 49,90. Kostar du så mycket? Nej, det är dyrt. Det är jättedyrt. Potatis brukar ju kosta typ 10 kronor kilo kanske. Men det kostar för allt, två burkar matjessill. Ja, så allt kostar 49 kronor. Nej, men 49 kronor kilo. Allt för två burkar matjessill, rödlök lök för 100 kronor. Och så har vi inte ens ätit upp all matjessillen. Och gräddfil också, rödlök. Okej, tack så ni har, gott folk.